Hej, mitt namn är Sharon och välkommen tillbaka till den här kanalen. Som ni ser så är jag blöt i håret, fin i ansiktet, men jag har faktiskt inte tid att vänta på de grejerna. För att idag ska jag nå 140 000 ord. Det jag har just nu 134 000 52 ord, vilket betyder att jag behöver få ihop nästan 6 000 ord idag. Och jag har tänkt göra det på 7 timmar. Så nu är klockan 10:15. Så förhoppningsvis klockan 6 ikväll så kommer jag ha överstigit 140 000 ord. Jag vet inte om det kommer gå, men vi får helt enkelt se. Och där var vi igång. Jag vet inte om ni ser, klockan är 11. Då börjar äventyret. Där var första timmen förbi och jag lyckades få ihop 953 ord, vilket är bra. Jag räknade ut att jag behöver ha ungefär 850 ord varje timme för att kunna nå mitt mål. Så jag ligger på plussidan. Vi ska dra igång timme 2 här alldeles strax. Jag har hållit på med en scen nu där det är mycket känslor, mycket ilska och jag har försökt få fram det som jag håller, det som jag vill. Det är lite av en vändpunkt det här för en av mina karaktärer, så vi får se. Jag ska fortsätta med den nu nästa timme, för nu slog klockan 12:01, så det är dags att fortsätta. Så det är bara att fortsätta skriva så får vi se hur det går. Jag tror att det är dags att byta plats. När man ändå bara skriver så kan man ju lika gärna byta plats till någonting skönare, så det får bli soffan. Jag är så hungrig. Hon är 12:44 nu och jag har 1759 ord. Så jag tänker att om jag når 2000 ord innan klockan 1 så får jag ta lunch. Så när jag når 2000 ord så får jag ta lunch. Så får det bli. Som ni ser så tog lunch 20 minuter. Vilket betyder att jag bara har 45 minuter kvar på att skriva orden som jag behöver för den här timmen. Jag hoppas kunna få in 1000 ord. Så jag ligger på 3000 efter 3 timmar. Det vore väldigt bra. Men vi får se hur det går.
Hör ni den flugan? Just nu är jag på 136 075 ord. Det betyder att jag har ungefär 4000 ord kvar. Och hon är 1:30. Jag är i slutet av min dystopi det sista året. Och det här året börjar ju då ta sig mot sitt slut. Och jag behöver knyta ihop alla trådar. Och det är det som är det svåra. Jag behöver få med allting. Men vi får se. Jag måste få till 1000 ord till den här timmen. Eller den här 40 minuter som är kvar. Klockan 13:21. Så jag hoppas få till i alla fall 800 ord för att det här ska gå vägen. Men vi fortsätter. Med 3 minuter kvar så lyckades jag nå 3000 ord. Det var en sprint. Ja, jag trodde faktiskt inte jag skulle hinna där ett tag. Men det gick. Jag hamnade mitt i en emotionell scen. Så att då bara sprutade orden. Så nu ska jag ta en kopp kaffe och ge mig på att komma upp i 4000 ord. Så får vi... Nu är vi faktiskt halvvägs. Det kunde man inte tro när vi började det här. Men kaffe först. Den satt långt inne, men vad skönt det är när man når sina mål. Nu är det bara 2000 ord kvar och kanske så hinner jag göra 6000 ord på 6 timmar. Det är alltså helt otroligt. Jag tänker fortsätta så får vi se om jag lyckas dra in på en hel timme. Just nu vill jag bara sluta för idag. Jag är på 4238 ord. Totalt är det 138290 ord. Så jag har 1700 ord kvar. Jag vet inte vad jag ska skriva med. Eller, jag vet ju vad som ska hända. Eller typ,
Jag vet typ vad som ska hända, men... Det känns som jag har fastnat. Jag vet inte om jag får försöka läsa igenom i det här kapitlet och sen försöka hitta någon vinkel som känns rolig. Jag är så nära. Jag får försöka muta mig med någonting. Jag vet inte vad jag har i kylen. Jag har tårta i kylen. Okej, om jag skriver klart så får jag tårta. Jag får tårta om jag skriver klart. Tårta. Varför gör jag det här? Klockan 4:20. Det är nästan 2 timmar. Det är nästan 2 timmar tidigare än vad jag hade planerat. Hade det inte varit för att min morfar kom och behövde hjälp så hade jag nog klarat det till 4:00. 6000 ord på 5 timmar. Det hade jag inte trott. Men nu ska jag inte skriva mer idag. Mina fingrar värker. Jag är slut i huvudet och jag ska gå och ta mig en tårtbit. Det är vad jag ska göra nu. Ni får gärna kommentera om ni skulle ge er på någonting sånt här galet. Har ni kanske gett er på er något galet? Kommentera gärna. Jag vill veta. Jag vill gärna veta vad för några mål som ni har satt upp. Är ni i slutskedet av era berättelser eller har ni precis börjat? Kanske är ni i mitten. Men ja, en galen dag, verkligen. Jag hoppas att ni har fått inspiration av det här. Det är inte varje dag man skriver 6000 ord på en dag. Jag hoppas vi ses nästa vecka och ni får ha det så bra tills dess. Så hörs vi då. Hej!